Yes! Nu ska jag berätta om första världskriget. Jag tänkte inte berätta om första världskriget på 3 minuter. Utan jag tänkte snarare prata om vad det var, hur uppladdningen såg ut till första världskriget. Man kan börja att konstatera att i början på 1900-talet så var det väldigt mycket som talade för att det skulle vara fred i fortsättningen. Inte att det skulle bli krig. Man hade det bättre än sina föräldrar hade haft det. Man klädde sig bättre, man åt bättre. Man hade bättre kommunikation mellan de olika länderna som fanns i västra Europa under den här tiden. Hade man ett företag så kunde man jobba mot olika länder. Var man en bank så kunde man låna ut pengar till andra länders företag. Alltså, som det är idag, att länderna arbetar med varandra. Det börjar liksom hända i början på 1900-talet, och det såg ut som att det här kommer ju vara hur bra som helst att vara fred liksom. Inte bara det, man hade ju liksom byggt ut järnvägarna, man hade järnvägar som man kunde ta sig mellan de olika länderna med både varor och människor. Gud vad fort jag pratar. Sen så hade man en post, alltså du kunde skicka saker med posten, kanske inte på samma sätt som vi gör idag med flygplan, men snarare att du kunde skicka varor och brev och sådär via järnvägen. Sen hade man också en telegraf. Jag vet inte om ni har sett det på någon film, men man trycker på en knapp så låter det typ så här. Och så trycker man, och så finns det olika tryckkoder som bildar ord, och då kunde man skicka snabba meddelanden till till andra länder egentligen. Jag har aldrig använt en sån. Jag vet inte hur den funkar, mer än att man trycker på en knapp som gör att en mekanisk grej trycker på någonting annat och det låter di-di-di-di, och så finns det olika koder för olika meddelanden. Men det var en primitiv form av kommunikation som gick direkt dit det skulle. Istället för att man skickar ett brev då, så får man vänta 2 veckor på att det kommer fram. Så att kommunikationen och samarbetet mellan de olika länderna var väldigt bra. Och det såg bara ut att kunna bli bättre. Inte nog med det. Under den här tiden så styrdes länderna i Europa av kungar, kejsare, tsarer. Så. Vi snackar inte demokratier här, där man går och röstar i en vallokal och så får man det parti som har fått flest röster. Så var det inte under början av 1900-talet, utan det var diktaturer överallt. Monarkier, diktaturer, sådär. Men det funkade, och det funkade bra. Till exempel så var kungen av Storbritannien och tsaren i Ryssland och Tysklands kejsare, de tre, de var kusiner. Så att giftermål mellan de olika furstehusen hade liksom också dragit ihop Europa så att det skulle kunna vara fred liksom, och bra kommunikation och bra samarbete. Ett bröllop eller en begravning kunde vara en släktträff. Ni förstår ju. Men trots allt det här, alla de här positiva sakerna, det finns många fler saker, så blev det alltså en uppladdning för ett fruktansvärt stort och blodigt krig. Och varför det blev så, det kommer jag börja prata om i nästa film.